Tänk att det var 10 år sedan jag började jobba här. Då var jag 18 år som ni är nu. Nej, jag är inte 18. Ja, jag tycker vi börjar direkt helt enkelt. Och ni ska inte vara rädda, för här kommer ni komma in i snabbt. Ett värdefullt tips är att ni ska le. Le när ni pratar med kunder. Ett leende hörs genom telefonen. Men då fick jag JP med posten. Mm. Tack så mycket. Hej då. Vad säger ni? Har ni sett det? Har ni sett hur han dansar? Ja. Det är så jävla kul. Han liksom... Jag är ett offer. Jag blev våldtagen. Vet jag du vad? Jobbar inte. Jag är ett offer. Okej, okay, stackars dig. Ja. Då hade inte vi behövt göra någonting. Men jag tycker faktiskt det är ganska skönt att ha ett jobb att kunna gå till. Ja, men jag håller med. Det måste jag erkänna. You can do anything that you've ever dreamt of and be whatever you want to be. I want you to repeat after me. I am happy about my life. I'm happy about my life. How are you? I'm good. I just forgot. Can I have a snooze? Alltså, vad fan har du med det att göra? Jag är så jävla trött på ditt tyckande. Kan du komma med fakta nu? Men kan du sluta? Du är så jävla äcklig. Ett fakta är att jag är fräsch, du är äcklig. Jag är snygg, du är ful. That's a fact. That's two facts i så fall. Men jag är kanske allergisk. Känner du inte så, så är det något fel på dig. Du är fan helt psykotisk. Vadå? Ja. Hon ligger och runkar eller? Ja. Nej. Okej. Okay. Lovar du? Jag lovar. Jag lovar. Säkert? Ja. Alltså, vad tänker du på nu? Tycker du att jag är helt sjuk i huvudet nu eller? Nej, inte alls. Godnatt. Godnatt.